Då ska vi köra ekvation 3. Jag har 2x upphöjt till 2 plus 16x lika med 18. Och hur ska jag lösa den här då? Ja, här så finns det ingen, ingen enkel metod. Jag kan inte använda kvadratrotsmetoden. Jag kan inte använda nollpunktsmetoden här eftersom jag har både x kvadrat x och så sen framför allt då här att jag inte har 0 här utan jag har en siffra. Så här så är det lösningsformel som gäller. Så för att kunna använda den så måste jag först dividera med 2 överallt. Så får jag x i kvadrat plus det där blir 8x är lika med 18 genom 2 det är 9. Sen ser jag ju det att jag inte har 0 här utan jag har 9 så att jag får subtrahera med 9 på båda sidor. Så då får jag x i kvadrat plus 8x minus 9 är lika med 0. Och så sen lösningsformel eller pq-formeln på det här då så får jag att x är lika med ett hälften av plus 8 med ombytecken. Det är minus 4 plus minus kvadratroten ur 4 i kvadrat plus 9 4 i kvadrat är 16 och 16 plus 9 är 25. så Jag får x är lika med minus 4 plus minus kvadratroten ur 25. och Kvadratroten 25 är 5. så x är lika med minus 4 plus minus 5. så x1 är lika med minus 4 minus 5. Det är minus 9. och x2 är lika med minus 4 plus 5. Det är lika med 1. Så 1 eller minus 9 som lösning på den här uppgiften